Hej, Niklas från Hemodlat här. Vi sitter här med lite nyttodjur som vi har tagit emot från BioBasic. Och anledningen till att vi sitter här med nyttodjur är därför att vi har en massa skadedjur. Och specifikt då löss som har invaderat vår wasabi. Och det vill vi ju såklart inte. Förra veckan så tog vi och sprayade lite för att bli av med det allra värsta. Men nu så känner vi att vi behöver lite mer hjälp då från de här nyttodjuren. Och vi har två stycken sorter som jag tänkte vi skulle bara prata lite kort om. Vi har den som kallas för gallmyggan och sen så har vi parasitsteken. Och man får bägge två i en förpackning här och de fungerar lite olika. Om vi börjar med parasitsteken så är den lite nasty. Det är en vuxen individ som på ryggen på själva lusen så injicerar den. Och då blir det som så att dess larver växer inuti bladlusen och äter upp den inifrån tills den blir ett mumieskal och så kommer den ut fullvuxen. Så snacka om alien, väldigt väldigt nasty. Så att den kan gå på de enskilda bladlusen, så den attackerar direkt. Och det tar ungefär, vad de säger här, vid 20 grader så är det cirka 2 veckor. Och en enda hona kan lägga upp till 300 ägg. Så att det är en hel del. Och sen så har vi då den här andra som är gallmyggan. Och den funkar lite annorlunda. Då är det helt enkelt bladlusgallmyggan. Och då är det själva myggans larv som är lite glupsk. Som efter då att den har blivit förpuppad så tar den och kommer ut och så är den hungrig och sen så börjar den käka en massa. Så den är lite mer långsiktig. Så att vi har då en direktverkande i form av parasitsteken och sen så har vi lite mer långtidsverkan då i form av gallmyggan. Någonting som är viktigt att tänka på med just gallmyggan det är att den vill gärna ha ljus. 12-14 timmar åtminstone. Och den behöver också gärna lite varmare. Åtminstone en 16 grader för att den här förpuppningen och så här ska ske då. Så tänk lite grann på det. Inte för kallt. Vilket jag inser att jag inte kan ha det på min inglasade balkong nu. Vilket var lite synd. Men så är det i alla fall. Så lite varmare. Så att nu står det enligt instruktionen att man ska lägga det i små högar och gärna under bladverken. Då. Så vi ska göra vårt bästa för att se om vi kan göra det. Jag har på mig handskar här. För att jag tycker inte om tanken på att det springer små busar på mig här nu. Och sen visade det sig att den här var ju fullständigt omöjlig att öppna. Here we go. Nu ska vi se. Så det som man ser här då, det är själva substratet som den kommer med. Du kan komma in här och filma, ska vi se. Så här har vi några stycken som springer runt. Ja, nu flög den iväg. När de är redan på jakt här. Wee, look at them go! Så vi sätter han där så länge. Och så tar vi då och gör små högar. Så att det kan ju mycket väl vara som så här nu att de är i ett stadie där man då inte ser. Att de är i det här lagstadiet där de ska faktiskt komma ut sen och vara väldigt hungriga. Så vi gör små högar här. Enkelt. Så nu jäklar era bladlöss, nu ska ni bli uppätna. Och det är väldigt viktigt att plantera ut de här så fort det bara går. Efter att man har fått dem. De tycker ju inte om när det blir för kallt. Och de kan flyga, fick jag höra när jag pratade med BioBasic. Så tar man även lite högre träd så ska detta funka rätt så bra, säger de. Så vi ska inte ta precis allting här nu utan vi ska ta och sprida det på lite andra ställen där vi har problem också. Men eftersom wasabin är så dyr så vill vi ju liksom lägga det mesta av resurser. Lägga mest krut här. Så är det ju. Det är här vi har råd att sprida ut det. Så är det. Nej, det är ju inte helt billigt, det ska man väl inte påstå va? Så att det kanske är någonting som man bryr sig lite mer om. Men det har ju också en långtidsverkande effekt det här. Så att det kan vara absolut värt investeringen om det är någonting man verkligen bryr sig om.